Uppgift 5. Rita en linje som går genom punkten negativ 1 och 4 och har lutningen negativ 2. Jag har skrivit metod 1 och metod 2 här. I metod 2 jag går igenom en enpunktsform som ser ut så här. Y minus y1 är lika med k x minus x1. Men om ni kan inte, vad heter det, enpunktsform, det går bra också att använda den här k-form, heter den. Kx plus m. Så vi kan göra först att vi kan använda, skriva genom att använda negativ 2. Multiplicera med det här vårt k. Sen vi har x som är negativ 1 plus m. Och vi har också y som är 4. Sen när vi har gjort den så 4. Då har vi positiv 2 plus m. Så vi subtraherar 2 till båda led. Så har vi 2 är lika med m. Nu är vi redo. Y är lika med negativ 2x plus 2. Det är vårt. Vill ni använda enpunktsform så har vi, den här är vår y sub 1 och det här är vår x sub 1. Så tar vi y minus 4 är lika med negativ 2. X minus negativ 1. Så tar vi y minus 4 är lika med negativ 2x. Och sen har vi den där. Då blir det 3 negativ minus 2 ändå. Så där har vi båda led med 4. Så har vi y är lika med negativ 2x plus 2. Så det spelar ingen roll vad ni vill använda. K-form eller enpunktsform. Jag missade frågan. Frågan skulle vara rita en linje som går igenom punkten. Okej, negativ 1 och 4. Där är punkten. Sen det skulle vara minus 2. Så det betyder varje steg till höger är 2 ner. 2 ner. Så ni ser nu. Så ni ser att vi har positiv 2. Som är en som jag visar här nu. Och man kan göra genom att sätta upp det här. Där har vi redan. Så ser det ut så. Okej. Okay.